jag med. Okej. Okay. Anders ska bara försöka hitta sin sitt lösenord till Roll 20. Okej. Men vi kan väl köra en recap så länge i alla fall vad som hände förra gången. Eller de två senaste gångerna. När det bara varit Fredde och Roger och Henrik. Vad har ni gjort egentligen? Vad vi har gjort? Vi har levlat. Jo! vi är ju inte kvar. No healing for you. Vi fick ju inte bo här. Ja, Fredde, du som har talets gåva. Ja. Oftast. Ja, vi åkte med den här vagnen som var en fake leverans. Ja, tala om att vi skulle det kanske, för det var ju förra gången. Ja, vi fick veta om körkaren i byn om att en vagn som man skickar mellan handelsstationerna hade försvunnit mellan sträckan Hamlet och Penwick. Ja, både vagn och kusk hade försvunnit spårlöst och vi fick uppdrag att leta upp det. Så vi misstänkte att kanske var det någon skurkaktighet i byn eller så som låg bakom det hela. Så vi anordnade så att det var en fake leverans. Vi låtsades beställa massa varor och sånt. Sen åkte vi med i den vagnen. Sen blev den vagnen förstås anfallen på vägen av kobolder. Som vi slaktade obönhörligt. Sen vi följde spåren till ett tillhåll de hade. Där det var lite fler kobolder och lite annat. Då ska vi se, jag spydde okontrollerat ett tag. Medan de andra röjde upp bland kobolderna och vi hittade godset som var snort från den försvunna vagnen. Vi fick också veta att kobolderna tog order från en maskerad typ som egentligen inte verkar vara intresserad av själva godset. Nej, människa verkar han vara. Ja. Det var ungefär där. Ja. Precis. Ja, anledningen till du spydde var ju därför att du blev sprayad utav en jätteskunk. Nu behöver vi inte gå in på detaljer. Det är onödigt. Allt roligt utan oss. Anders kommer nog utlämna de här små detaljerna ur sina memoarer sen. Han blir archmage någonstans. Ja, precis. Precis. Du kommer ju att behöva tvätta dig ordentligt här nu då. Och du kommer ju då ha inom en D4 dagar så kommer du då ha en penalty på communication till på -2. Ja, men var det inte månader? En D4 månader? Nej. Jo. Minst. 3 dagar. Ja. 3 dagar. Efter att du har tvättat dig då. Fram tills du har tvättat dig så har du -8. Jag håller mig en bit ifrån honom. Men det är ju så att det är jag, Anders och vad heter han? Roger? Heter Baumor. Ju så mycket som Baumor. Vi är väl kvar vid den här jävla hålan, va? Jag skulle ju gå och hämta körkorn och vagnen. Ja, medans ni använder gummihandskarna. Just det. Mm. Yes. Vi gör en liten lång historia kort då. Kobolderna totalt är 12 stycken. De har spjut och slungor. Mm. De har enkla läderrustningar. Och sen hade vi en koboldmagiker. Han hade ju en fin ring. Och då hade vi en magiker då som sa min! Sa. Ja, och sen hade magisk. Vi en quarterstaff. Och en fin hand crossbow. Och
den försvann av en märklig anledning. Vet jag inte alls var den tog vägen. Nej, precis. Sen ska vi se. Sen hade vi varor. Det sa vi egentligen bara för ett par hundra. 200 guld varor som inte var hans, så att säga. Precis. Så det har ni tillgång till. Det är vad ni hittar. Sen resten är vanligt koboldskräp. Alltså det är... En fin sten. Ja, ni hittade en sten här, skaraben, en svart skaraben med några konstiga tecken på. Precis. Hittar ni. Den tog du hand om, Fredrik, va? Ja, den har jag. Ja. Och sen så satt jag förra gången och tänkte så här, vad i helvete är Identify-spellen i listorna? Och den fanns inte. Jag vet inte varför den inte är med i den här listan. Nu har jag bara kopierat någonstans ifrån. Men... Så vi säger så här istället. Ni som är spellcasters, ni har automatiskt tillgång till den. Det är en level 1 om jag inte minns med fel. Identify, det tar en timme att utföra. Och den ska jag kolla i SRD vad som står. Sweet. Jag vet inte vad jag ska nämna med tiden. Vad är din fru idag då? Min fru? Hon jobbar. Men däremot så behöver du spendera motsvarande 100 guld för att använda den. Ja. Ja. Och vi som hade så trevligt. Ja, precis. För referensen skulle det kosta om man låter någon annan göra det ungefär? 100 guld. Och lite till då, för besvärat. Men det var så precis på hur mycket man hotar dem, va? Ja. Kan hota och krama dem. Precis. Ja. På det, fanns det någon tvål bland annat stulna varor? Av något sånt? Ja. Slå en luck roll. Luck roll. Jag slår något här, får vi se. Nej, det gjorde det inte. Så det är läget. Ja, ni transporterar. Han har lite svårt att komma upp med vagnen upp hit till hålan. Så ni får konka grejerna. Men han hjälper ju till den här kökaren naturligtvis. Det är bra. Kon. Och ni tar grejerna tillbaka. Och om ett par dagar så kommer ni vara tillbaka i Homlet. Eller rättare sagt var ju en och en halv dag. Totalt en hel dag. Så ni kan ju stanna här och vila här. Och sen så har ni en dags resa tillbaka. Mm. Sen hade ni ett litet annat uppdrag också när ni kommer tillbaka till Homlet, eller i alla fall Andros hade det. Just det, när vi hittade en liten bytjej som visste att sig ha affinitet för magi. Ska vi se, vad sjutton sa vi om det nu? Jag skulle prata med Burn, ja. Om det där. Tillbaka hit. Precis. Hon kunde ju till och med bränna löv och grejer hon höll på med. Flickan. Stämmer. Orsaken är lite eld. Hon skulle passa in alls utmärkt. Men stopp och belägg och halt och allt möjligt. Det här med att köra tillbaks vagnen. Mm. Borde ju, vad heter det nu, om det nu är de då som bor i 13, typiskt otusnumret. Om det är de som ligger bakom det, om vagnen kommer tillbaks, då måste de ju misstänka att koboldjävlarna har misslyckats. Vagnen är ju täckt. Jo, men om vagnen kommer tillbaks. Ja, det var det jag tänkte. Sen är det den där skaraben då, den kan ge de där herrarna någon ledtråd. Annars så behöver vi ju egentligen få fast han med masken. Ja, precis. Han borde ju komma hit
till grottan och kolla av om vi kommer tillbaka så... Ja, det var ju det jag funderade på. Också. Om vi nu ska då sätta dit dem också, om det är dem. Mm. Jag kan också säga att jag någon gång under resan tillbaka så hittar jag väl någon vattensamling någonstans där jag sköljde av mig åtminstone. Ja. Absolut. Hur många dagar var tillbaka? Det var en dag tillbaka, va? En hel dag därifrån ni befinner just nu. Mm. Titta, nu är det en upplösning som gör att man kan läsa siffrorna, Andreas. Va? Ja, det... Nu försvann det igen. Ja, det hoppar lite fram tillbaka ibland, så har jag sett. Men vad tycker ni? Ska vi köra tillbaka vagnen helt och hållet? Eller ska vi skita i att köra tillbaka vagnen? För de vet ju inte att vi är med den. Om du förstår vad jag menar. Ni, rent tekniskt, skulle ju ni kunna... Han skulle kunna ta en vanlig runda, så att säga, upp till Penwick. Och tillbaka. Medan ni behöver ju nödvändigtvis inte följa med den. Ni kan ju ta apostelhästarna tillbaka om ni har lust med det. Ja. Sen vad heter det nu, så frågan är om han kommer och ska kolla upp om det har gått bra, den här fula maskerade mannen, till kobolden, om man ska stanna här och vakta ett par dagar. Ja, vad de sa förra gången var ju att han hade ju inte brytt sig så väldigt mycket om att komma och kolla sen hur det hade gått. Ja, okej. Okay. Nej, för... Så det är ju inte säkert. Nej, nej, precis. Men det var det jag funderade på. Om vagnen då kommer tillbaks. Eller, kommer inte vagnen tillbaks inom den utsatta tiden. Då måste jag misstänka att nu har mina fina små kobolder varit duktiga. Så då behöver jag inte gå och kolla dem. Mm. Men kommer vagnen tillbaks. Kommer han att kolla kobolderna då. Och fråga om vad som har hänt. Och varför de varit dumma och inte gjort som han sagt. Eller skitar fullständigt i dem. Det är det jag funderar på. Vad är det för fan? Du som är duktig på att tänka. Jag tror att det är svårt att komma på dem att göra någonting särskilt avslöjande. Bara sådär. De visste ju inte vi var med överhuvudtaget. Men kan vi inte följa med tillbaka och sen bara hålla koll om det drar iväg någon från 13 där? Är vi ju på plats här i alla fall? Det är bara att hålla vakt på huset i så fall. Ja, är det någon som drar iväg på en häst inom... så ser vi väl vem det är, kanske? Ja. Eller om vi passerar någon som åker förbi på vägen när vi går tillbaka. Ja, precis. Jo, men det är frågan vad heter nu, för jag menar, kommer inte vagnen tillbaks inom utsagt tid till han körkaren, då misstänker ju den fulingen då, om han har lite koll på att nej, men den har inte kommit tillbaks, så att då har mina kobolder lyckats. Men kommer vagnen tillbaks, kommer han då att sticka till kobolderna och vara förbannad, eller skita i dem fullständigt? Så man ska skicka tillbaks vagnen, eller vagnen kommer tillbaks, så man då ska hålla koll hos kobolderna under den tiden. Får jag göra så här att jag skjuter er konversation till chatten en liten stund, så ska jag underhålla de andra lite. Ni kan fundera lite på hur ni vill göra, tillbaka eller inte tillbaka med vagnen. Vi har ju då två stycken präster och en stor halvåk fighter kvar i Homlet. Ja. Vad har ni tänkt att göra under tiden som de andra försvann? Jag vill skaffa vodokunskap och göra en docka av de som stack utan oss. Jag hjälper dig. Okej. Medan du sitter där och samlar ihop lite halm och grejer och försöker göra en docka som ser ut ungefär som Gorm. Så... Ja. Så kommer det en person. Ni ser ganska så direkt att det här är någon typ av
präst eller någonting i den stilen. Kollega? Ja. Jag är också ganska så säker på att han är ju då ifrån Sankt Cuthbert kyrka. Just det, de fånarna där uppe på kullen. Nummer 20. Stämmer bra. Stämmer bra. Nummer 20. Där, ja. Bingo! Bingo? Bingo! Bingo i fettan. Är det du som har gjort det? Jag tänkte säga det, men jag tänkte, nej, nu ska vi hålla nivån. Men det är klart. Dungeon Master alltid har rätt att sänka nivån. Är det Singo? Jag kan alltid när det kommer. Ja, det är Singo. Är det där någon får en eller en gaffel i benet? Ja, skitsamma. Ja. Det är en ganska så högdragen typ som stolpar rakt fram till er. Och ja, ursäkta. Är ni det här sällskapet som kom in i Homlet för någon dag sedan? Delar av, ja. Ja, jag ser ändå, jag tror att jag har hittat de viktigaste delarna i alla fall. Det gäller det här ärendet som jag har. Väldigt man. Ja, ja, tack, precis. Detsamma. Ja, jag undrar om... jag ser ju här, vilken kyrka tillhör ni egentligen? Vi måste kolla våra formulär. Vänta lite, jag har en lapp här. Jag fick från mamma. Precis. Obadahai. Jaha, ja. Inte det ganska uppenbart med tanke på min utstyrsel och mina symboler som jag har bärande sånt i halsen. Att, ja, det betyder att jag måste kolla ditt jävla istus. Formulär. Istus. Istus. God of okay. Fate. Ja, ah, ja. Ah. Och jag då Celestien. Ja, utmärkt. Ja, vi så här bröder och systrar i vi måste hjälpas åt att stävja vissa andra trosuppfattningar ibland som kommer fram och som kan förstöra ordning och reda här i världen. Det är så här, förstår ni, att ja, jag har ett litet problem här i Homlet sedan några dagar tillbaka. Okej. Okay. Vad har du med oss att göra? Ja. Förutom halvåken. Ja, nej, men alltså det har ju allra högsta grad, tycker jag, med er att göra. Så vi som följer en av de ädla gudarna här, och det har dykt upp en person nämligen som står och predikar falska gudar här utanför templet. Och ja, min överste präst här, Törjon, har bett mig att ta hand om det här, och ja, jag tycker ju helst att skulle hantera det här på det gamla hedliga sättet. Förlåt? Nojäl. Ja, nästan, men alltså, i den gamla hedliga metoden inom Sankt Cuthbert-kyrkan så går man helt enkelt och klubbar folk i huvudet tills de tycker som man tycker. Ja, jag är helt fullt medveten om det. Jag har vissa erfarenheter. Lojal. Mm. Ja, nej, men jag tycker det. Men nej, min överpräst här, han tycker att det där är förlegade metoder. Jag tycker det är en jävla tag helt enkelt. Men ja, nej, jag får inte gå och göra det. Och, jag har varit och pratat med den här personen. Han vägrar att lyssna. Och ja, nej, jag vet inte. Jag skulle helt enkelt behöva lite hjälp och få honom till att vidga sina vyer. Att få kanske lite andra filosofiska tankar i huvudet. Nej, alltså, du tänker mer på som att han skulle få stifta bekantskap med vattenguden på närmare håll?
Nej, det skulle se rätt illa ut om det händer någonting med Karn. Alltså, jag har ju överprästens ögon på mig och det skulle vara ganska så uppenbart. Men jag vet inte, men kanske lite andra infall från några andra djupt troende här då, som jag ser att ni är naturligtvis. Ja, det är mycket utgift i sådana här grejer. Det är ju slitage och verktyg och resetraktamente och... Farligt, vad halvvaken lät väldigt intelligent till. Guld! Guld, okej. Jobba för landstinget. Ja, ja men, nej, men alltså, vi kan ju naturligtvis erbjuda... Husom vore väldigt trevligt. Mat. Ja, det är självklart om det är det som önskas. Annars så kan vi naturligtvis, vi har ju våra vanliga tjänster som utövande av magi och vi säljer ju också potions naturligtvis och vi får kraftiga rabatter. Mat. Och mat naturligtvis. Ja, men vi kan väl gå och prata med honom inom stecken luftfnuttar. Mm. Ja, ja, det låter jättebra. Kanske du på en gång? Ja, nu. Absolut. Mm. Gör du oss sällskap eller vill du höra dig? Nej, jag följer naturligtvis med sen. Jag följer naturligtvis med. Han berättar lite på vägen. Han säger att jag heter Kalmet, säger han. Och det har ju... Fler och fler har börjat samla sig runt den här personen då och lyssna på honom. Han tycker inte alls om det för att han verkar predika någon slags fatalism. Att man ska inte bry sig om någonting, verkar det som. Ja, jag vet inte så här. Han kallar sig Bob. Of no consequence. Ja, hur visste du det? Of experience points. Ja, nej, men det är lika bra att ni lyssnar på honom från början här, så får ni se. Men han följer med upp till kyrkan och mycket riktigt här ute på fältet här. Så är det uppslaget ett litet ynkligt tält. Och utanför det här så står det en ganska så spinkig kar. Nu har bebisen vaknat, jag måste bara... Ja. Bebis vaken. Och han har så här trasiga kläder och han ser lite illa medtagen ut, lite spretigt hår så där. Ni misstänker att han har varit med om någon form av brandolycka eller någonting. Han ser lite bränd ut i ansiktet och på... De bara delarna ser på kroppen. Vad sa du? Känner vi igen honom? Nej, inte direkt. Bra, då har vi inte tänkt på elva. Ja, nej, han verkar vara precis uppe i någon sån här. Det är väl en del ungdomar som står runt omkring dem. Och han står här så här och berättar om en hemsk upplevelse. Han säger nämligen att han... Ja... Ja, det började med att jag bodde i den här staden, Celeste, bara en bit härifrån. För antal veckor sedan så drev jag en liten verksamhet, en mattaffär där. I närheten av en ganska så välkänd och duktig och väldigt framgångsrik annan handelsman. Och vid något tillfälle av någon... konstig anledning så började hans handelsbord att brinna och det blev liksom en väldig brand och den spred sig över hela området och snart var precis allting alldeles övertänt där och min lilla mattfabrik den brann ner. Och allt jag ägde och hade, det försvann i den här fruktansvärda branden. Och jag hörde det ryktas om att det var såna här äventyrare som var orsaken till det här. Ärlig historia. Ja.
Och ja, och jag fick ta mitt ynka, det lilla jag kunde skrapa ihop och ge mig iväg ifrån Släst, för den här branden, den spred sig, och snart så stod hela stan i lågor. Och hela alltihop brann ner och folk var väldigt upprörda, och ja, några vi flydde ju hals över huvud där, så att jag slår följe med några där, och ja, efter ett tag så visade det sig att det var råbackade sällar, så de rånade mig från allt jag hade och slog mig och lämnade mig i diket där, och ja, och när jag hade det som absolut värst så kom det någon annan person där, han var väldigt vänlig och hjälpte mig och så vidare, men sen visade det sig att han försökte sälja mig som slav till några konstiga österlänningar, och ja, jag lyckades fly där igenom och ta mig genom ett träsk, och det var något träsk där, och det var, alltså, alla ormar var så jävla uppretade så de bet mig och höll på. Det var precis som när andra hade varit i det här träsket och retat upp dem innan jag gick in där. Och sen nog på det, när jag kom ut från träsket, och då sprang jag på något följe med legoknäktar, och de var också upprörda för att det var några som hade smitit ifrån dem, och så de gav mig stryk, och i detta har jag kommit till den visa tron att man ska försöka göra så lite intryck och i världen som möjligt. Man ska inte vara orsak till någonting. Så därför så predikar jag här för er idag att ni ska slå er ner och ligga här och inte göra någonting. Så är alla och blir väldigt exalterade. Alla jag ungdomar. Jag ställer mig lång som jag är och pekar rakt på honom. Med hög stämma så säger jag det. Det är ditt fel. Du bär märket av den onde. Det ser man i hela ansiktet på dig. Det är ditt fel. Att hela Celeste övertändes. Det är ditt fel att du blev jagad av legoknäktar. Det är ditt fel att ormarna fortfarande är uppretade i träsket. Det är ditt fel. Ja, sen precis. Judarna hatar dig. Ja, ge dig härifrån. Ja. Nej, men det är självklart. Jag säger det. Man ska inte göra ge någonting. Ge dig härifrån. Ja, nej. Det är... Varför det? Det står att vi ska lägga oss ner här. Du kommer att dra olycka över hela byn här också. Den kommer också brinna till grunden om du stannar kvar här. Det står skrivet i stjärnorna. Du ser att de här som lyssnar på honom börjar vrida lite på sig. Va? Nej. Är det säkert? Är det en som frågar dig? Jajamensan. Håller ni så på säkert man? Som det börjar regna ovanför honom, gör en create water över hans huvud. Du gör det alltså? Ja. Ja, okej. Okay. Ja. Se, det börjar regna på honom. Gudarna straffar honom. Får se om de köper det. Vad ska jag slå? Ja. De slår sina intelligensslag här. De slår rätt så bra faktiskt. Ja, det är någon som säger, ja, men det gjorde ju du precis. Så ju du viftade med händerna. Så aj. I'm running out of ideas here. Jag hade tänkt att jag skulle göra en spel. Jag anfaller honom. Du anfaller honom, okej. Okay. Jag anfaller pesten. Nej, inte mig. Nej. Kättaren. Kättaren. Ja. Du anfaller dem helt enkelt. Okej. Okay. Det är jag inte. Slå ett... Vi låter det slå... Vi ska se här om han hinner. Nej. Jo, igår kväll. Ja. Han... han blir naturligtvis väldigt chockad. Vad gör du? Tänker du slå till honom? Ja, jag tänker slå fram och slå han i huvudet. Ja, slå träfflag helt enkelt.
Vad ska jag bara säga? Har jag en melee här? 7. Ja, ja. Oj då. Nere. Hoppla. Det har funkat så bra tidigare på världshuset. Jösses. Ja, det är definitivt träffat. Han har ju ingenting på sig, så att han mer eller mindre har bara lite tygtrasa. Vill du göra subdual damage eller vill du göra riktig damage på honom? Riktig. Ja, okej. Slå skadan. Ja. Med ett ganska ljudigt slafs så klyver du kan mer eller mindre på mitten. Oj, tålar han inte mer än så? Han var ju en vanlig commoner. Han har max 4 poäng eller någonting i sin. Ja, ja. Ja, ja. Jag står fortfarande och försöker få en syl i vädret. Finns det jaha. Va? En det går att säga sen till publiken. De cure är light wounds. Too late. Kalmet, han har lite sånt här dolt leende på läpparna. Så här. Oj, sa han. En av de unga flickorna som står där, hon svimmar. Pladask. Och resten skingrar sig väldigt fort därifrån. Ja, vi ser om han hade någonting på sig då. Han hade absolut ingenting, mer lite tygtrasor. Och det här ynka lilla tältet, en torkad, äcklig gammal fisk ligger också i en liten påse där inne. Den tar jag och äter upp direkt. Ja, varsågod. Snabbt tillbaka till de andra. Har ni kommit fram till någonting? Gammal äcklig till den. Jag tror att det är bäst i vår fördel att ta varje och åka direkt tillbaka till Homlet. Och kanske rent av stövla in i butiken och väldigt tydligt sälja av stöldgodset om vi hittar det här. Kanske lite subtila vinkar om vi hittar det också. Då kanske de blir lite paranoida och gör någonting dumt. Yes. Då vet jag vad som är på gång där. Så då ger ni alltså er tillbaka här då i... Så ni är tillbaka om en dag. Yes. Pretty much. Very nice. Ni får... Jesus Christ. Innan, alltså innan vi kommer in i Homlet så att säga, så hoppar jag av och sen klättrar jag upp på den där stenen. Och så tänkte jag att jag sitter där tills det börjar mörkna eller blir mörkt ifall det är någon ifrån byn då som när vi har kört in med vagnen går åt andra hållet. Kanske man kan se vem det är. Ja. Yes. Det blir den här kvällen då. Som blir snart. Det låter bra. Vad det jag tänkte på? Ja, det var... Statsvakt. Nja. Kalmet, han... Ja, sa han. Det gick ju lite annorlunda vad jag tänkte här. Men självklart har det behovet av målmat. Så välkomna in, säger han. Ja, tack. Ja, tack. Jag vill också gärna ha lite ordentlig mat efter sånt här ansträngande insats. Eller jag menar, goff. Goff. Ni får säga att jag redan ätit tåkad fisk så jag får inget. Men det låtsas vi inte om. Ja, ni får en middag helt enkelt. En? Frukost? Frukost? Ja, dagen efter sen. Second breakfast. Jag har ju löst hans problem för tid och evighet nu. Det kommer inte finnas en jävla predikant som kommer att våga ställa sig in åt hörna här. Nej. Det var inga problem. De kan upplåta rum här. Dock inte hur länge som helst. Men de är villiga att betala ett par övernattningar på värdshuset om ni vill det. Där vi var inte får komma in.
Vi fick inte bo. Det ska ni ju, det har ni ju egentligen blivit lovade, mer eller mindre, att det problemet kan ju lösas efter den här vagnsbiten är fixad. Ja. Ja. Vi får se ifall de där snyltarna som försvann iväg själva kommer att ha ordnat det. Mm. Yes. ja. Hur eller hur? Ni får 300 XP var för det här. Mm. Oh. Jag hade noll innan. Skit. För att hugga ihjäl en i princip oskyldig person. Ja, precis. Tyst på det, du har levlat. Jag har gått från 0 till 300 XP. Kunde ju blivit mer kanske om man hade löst det på ett annat sätt. Men... Det är en snabb lösning. Ja. Ja, det var ju väldigt kvick. Och ur Sankt Cuthberts kyrkans synpunkt så är problemet löst. De var ju egentligen inte inblandade överhuvudtaget. Det var ju några andra utbölingar som kom och hade ihjäl honom. Det var ditt fel och sen bara... Ja. Något som började gapa och skrika så kom en halvåk och bara... Jättebra. Ja. Ja, jag ska fixa någonting annat till er också sen så ni kan hinna ifatt lite sen. Men nu snabbspolar vi framåt till att Andros och Baumo och Gorm kommer tillbaka till Homlet. Och du stannar kvar då. Vid när stenen. Du passerar. Ja, precis. Ja, jag gömmer mig uppe på stenen. Ja. Ja. Du låtsas vara en gråsten på stenen helt enkelt. Precis. Se om man kan gömma sig. Jag vet inte. Mm. Hade ni tänkt att stolpa in redan nu ikväll eller göra någonting annat? Vi kan väl avvakta en kväll i alla fall, se om de sticker iväg redan med en gång när vagnen kommer tillbaka. Okej. Okay. Mm. Eller? Är det någon som ja, vi får väl middag hos 14 kanske, för vi kommer med hans vara, eller? Ja, absolut. Så there kan vi ju gå... Choicing. Ja, men... Kan körkar förresten köpa varorna eller de andra varorna? Vad sa du? Kan köra... Nej, det var inget. Körkar om han kan köpa de varorna som ni tog tillbaka. Mm. Han var 14. Mm. Jo, men det kan han göra. Varför det finns. Men, vi ska ju ha dem för att visa upp i butiken. Mm. Om man nu vet... Brinner det här platsen nu, eller? Det är väl dottern som är igång igen. Suck. Och är här någon hinderbana, eller? Här ute? Jag ska skralla pengar. Där. Slalom, baby, slalom. Slalom. Slå mig med din rytminpinne. Så. Du sitter kvar där uppe, Gorm, och... äta på ett äppel. Ja, men det händer faktiskt ingenting under kvällen. Så det inte gör. Du sitter där ganska så länge. Mm. Ja, nämen jag har suttit att det blir så pass mörkt så jag tänker att nu är det fan ingen som vill ut och rida. Så stolpar jag tillbaka helt enkelt. Yes. Och går ner till han där. Jag genar väl över gräsletten där bakom så att jag inte syns så mycket. Och sen in till han på 14 och klankar på. Ja. Jag misstänker väl att de andra kanske är där fortfarande. Ja. De sitter och äter. Ah, ni mat? Så de gör. Ja, jag klättrar väl på plats och får en tallrik med kanske om jag har tur. På mat också. Du frågar ju vad som har hänt och ni får berätta vad som... Sitter inte jämt Andalus. Sitter en liten bit ifrån. Mm. Okej. Okay. Ja, han... Alla var fina i kanten.
Nej, han luktar lite, lite fortfarande då, men... ja. Förlåt, jag satt lite nära honom. Great water. Jag tror inte det hjälper. Jag har gjort det 5 gånger redan. Ja. Yes. Ja, nej, men vi får väl ha kvar grejerna där som vi har hittat, så att säga, de som vi har lagt rabab på. De kan väl vara kvar hos andra körkaren. Ja, det är inga problem. Ni kan väl lägga dem ute i stallet där. Ja, precis. Förråd, så att det kan ni ha kvar. Sen kan vi väl gå tillbaka till de andra när vi har fått mat och pratat av oss. Ja. Alldeles utmärkt. Kan ni... Vem är det som leker? Tror du. Va? Nej, de där texterna är faktiskt inte jag. Jag vet inte ens hur man gör. Ja, visst. Så. Vad är era planer nu? Har ni någon stor plan här? Förutom att imorgon ska ni gå in och vifta med lite prylar då som ni tog ifrån koboldhålan där uppe. En fantastisk plan. Ja, vi ska ju gå till Börn och han med den där amuletten vi hittade med, va? Jag tror att vi skulle hitta någon präst för att... Vi har visa väl upp. Två präster? Jag vill säga, vi kan visa den för våran präst, eller någon av våra präster. Se om de vet något om det. Mm. Men vi går väl tillbaka till vårt fina lilla läge vid 32 till att börja med, eller? Ja. Och se om de andra är där. Men jag ska bara skriva. Vem är det som ritar snoppar på åkrarna? Det är Sädesfält. Bass har inmutat halva kartan här nere i kanten. Ja, just. Kex? Kex. Det är någon som hämmar min färg och misstänker starkt att det är den onde. Det är Jonas. Nej, inte det. Jag var upptagen att rita snoppa. En Freddes färg. Och han crackade skämtet om Sädesfält också. Jag ska bara zooma in det här så att våra tittare på YouTube kan se den fina reaktionen. Så! Den är faktiskt inte fin. Det var så flyttar den också. What the fuck? Ja. Då så. Nästa dag då. Ska vi ta Burn och dem först? Ja. Ja. Vilka? Alla ihop dit i samlad tropp, eller? Vad skulle vi göra oss dem nu då? Vi ska väl ha belöning för vårt arbete utfört och lite, eller? Om vi får något av dem, verkar ju opolitliga som fan. Ja, vadå? Vad menar du? De är politiska? Ja, i vilket fall ska vi ha vårt guld? Är det någon som är skadad för övrigt? Eller nej. Luktar ni bara illa? Ja, jag var lite skadad. Ja, det kan du ha. Fick ta min potion of light wounds. Jag fick ont. Nej, men innan vi sover så kan man ju hila lite. Ni kan få en T8 plus...
1. Ja, det är vad jag har med mig, tänker jag. Jag är hel i alla fall nu. Jag tog ingen skada, så. I alla fall inte en fysisk skada. Ja, nej, psykiskt och stoltheten. Ja, stoltheten så fått han törn. Jag har redigerat om händelser i min hjärna, så det var egentligen någon svavelosande drake som anföll oss. Det är därför jag doktor. Precis. Ja. Okej. Okay. Vilka var vi nu på till... Ja, jag i alla fall. Ja, du i alla fall. Är det mer klotter? Klotter överallt. Alla är lite trötta idag kanske. Ja, kan vara så. Jaha. Hur gör man här då? Snedsträck W och sen namn dit du vill skicka. Eller så tar du det i Skypen också. Ah. Yes. Ni kommer dit och det står den här frejdige vakten där. Så, ja, men hej! Ni är tillbaka. Vad trevligt. Kan vi göra för er idag då? Ja, god dag igen, min gode man. Vi är här för att träffa herr Byrne och vad heter den andra? Rufus. Rufus, ja. Rufus och Byrne, ja. Ja. Angående uppdraget de har gett oss tidigare. Ja, visst. Vänta lite bara. Sen så ropar han på någon annan. Och en liten stund senare så, ja, nej, men det går bra. Det är bara att gå in i salen här. De väntar på er. Då går vi väl in. Ja. Ja, de Rufus och Byrne finns i salen där och de har låt höra. Så Byrne, hur har det gått? Ja, vi har varit framgångsrika, hittade de försvunna i vagnen och lite annat. Det verkade vara ett litet kobold-tillhåll. En bit ifrån vägen. De stannade vagnar och anföll dem och tog godset där inifrån. Ja. Några ledtrådar till något annat? Det som vi pratade om? Ja, vi hittade... Dels så förhörde vi kobolderna som sa att de faktiskt tog order från en maskerad människa som var väldigt mån om att de här vagnarna skulle försvinna på vägen. Vi hittade också en ring vid det här tecknet. En svart skarabé verkar det vara. Eller nej, amulett var det. Amulett. Jaha, sen. Ja, Byrne han tittar lite närmare på den här. Jag kan inte säga att jag känner igen den här, men jag skulle föreslå att ni går till prästen och be honom titta på den här. Han kanske kan säga vad det är för någonting. Så problemet är alltså löst nu då. Och, ja, då kommer den där inte hinner några fler vagnar nu. Ja. Ja, det låter ju bra. Väldigt, väldigt bra. Då ska vi se. 65 guld var det, ja. Ja, det ville minnas det var. Mm. Och han plockar fram en guldpåse till er var. Så att det räcker för alla i gruppen. Mm. Va? Och sen var det en rabatt, ja, också. Det var ett rabattbrev, så att säga. Vad vill ni göra era inköp i Homlet? Hur mycket guld var blev det då? Det är 65 guld var. Nej. Det var ju bra. Guld. Just det, guld. Guld. Ja, alltså antingen så väljer ni då att
Tisdagen. Handla på handelsposten, naturligtvis. Eller om ni känner att ni har speciella behov, till exempel att handla vapen och rustning, så kan ni alltid välja att gå till smeden. Jag tar gärna en till smeden. Smeden och så vidare, blir det bra för alla? Allmän vanlig handling över hela skiten, det blir bra. Fixar. Ja, nej, så det kan vi inte ta sen. Men då meddelar vi i så fall alla i byn här att ni har utköpt tjänster som har varit nyttat för Homlet, och att ni ska då få rabatterade priser. Det vill säga, ni kommer alltså få bybornas priser och inte vad alla andra får betala som kommer igenom byn. Yay, vi har uppgraderat till peasants. Japp. Peons. Oh, very good. Ja. Tänk om man hade kunnat uppdatera sitt ark med denna förmögenhet också. Jamen. Vad har du gjort för någonting med det där arket egentligen? Försöka ansluta, gör jag. Vad har jag gjort i snart en timme? Okej. Men Andalus, hade inte du någonting du skulle ta upp an här? Ja, jag är på väg dit. Ja. Okej då. Avklarar väl tidigare affärer innan vi påbörjar nya... Men det var ju för fan färdigt. Ja. Finns ni fortfarande här då? Jag mumlar lite där. Mm. Det var ett annat ärende av lite känsligare natur, herr Byrne. Angående körkarlens dotter här i byn. Det visar sig att hon verkar ha affinitet för magiska förmågor. Väldigt uppenbart. Jaså. De är hittills helt okontrollerade förstås. Jag förstår. Och vad vill du komma med detta? Om det skulle finnas något sätt att ordna så att hon får någon form av utbildning för de här förmågorna. För om de kan inte låta dem vara eller utveckla sig själva direkt. Det brukar ofta sluta illa. Ja, precis. Det brukar inte vara någon bra idé att låta det där liksom utveckla sig själv. Du kan, om ni vill, meddela körkaren att om det är okej för honom så kan han skicka hit henne. Så får vi se om hon har talang nog för att lära sig. Men han måste naturligtvis godkänna detta. Ja, visst. Jag meddelade honom detta. Utanför, hoppas jag. Planta? Har han någon planta eller någon? Vad är det för ljud? Nej, jag precis så här. Regnar det? Reta upp magikern i rummet här. Eller mäktiga magikern i rummet. Nej, det finns inte direkt någon planta eller någon växt här inne i stora salen. Nej, men då går jag ut. Ja, du ställer dig utanför dörren helt enkelt och pissar ner i... Längs med väggen. I jordkällan. I jordkällan, ja. Pissar ner på arbetarna. Så. Ja. Vakten, han tittar lite på dig. Ja, måste man, säger han. Och skrockar. Jag hittar med klubban mot han. Ja, precis. 50-50 att du tar fel. Ja, okej. Nej. 1-3. Ja. Japp. Ja. Du tar fel. Han kör ett dex save här för att undvika. Och... Man tar inte skada av att bara hittas åt. Nej, han har inga problem att komma undan lite sådär.
Nej, jag tänkte mest för strålen eftersom du inte är färdig. Hoppla, hoppla, säger han. Oj då, säger jag. Ja. Jag ser att... Jag är så glad vi håller sån hög nivå. Ja visst, det är bra. Yes. Nej, men var det någonting annat? Eller? Mm, nej, inte just nu. Nej. Bra. Det är som sagt. Gå och kör Karen med på att hans dotter kommer hit nu. Så... så får hon göra det. Det verkar hända någonting ute på trappan. Ni kanske har det ju så att er gode vän Halvåken gick ut. Ja, det finns en buske nere på trappan. Gode vän var ja, jag springer dit. Okej. Den, jag vet inte. Den är betydligt mycket mindre än vad du är i alla fall, den här busken. Så att den... Ja, men det är det. Det är bara en ren principsak helt enkelt. Nej, du har ingen lag, så att säga. Ja. Nej, du gör vad du behöver. Ja. Ja. Våra avas är ju för små för att täcka, hör honom liksom också. Ja. Vad slår du nu? Oj, oj, oj. Ja, det är prima gödsel, det borde egentligen inte ha betalt för. Men det gör jag inte. Nej. Jag går därifrån nöjd. Ja. Den här lilla busken, den vissnar och dör. Alldeles för tidigt. Och dör. Och dör. Ja, helt plötsligt så liksom så är det sådär, det är inte av trevligt att gå bredvid Andros nu för tiden. Ja, ja. Det är inte någon fördel. Ja. Vi kanske ska leta upp festen här i byn. Jag går iväg. Ska vi ta en sista runda upp till prästen kanske? Då bränner ni upp till kyrkan här igen. Ja. Man har rensat upp runt omkring där nu så att nu är inga rester kvar till det här lilla tältet. Det är lite så här intakat blod i gräset där. Vad i all sin dar hände här? Jag pekar på Halvåken. Oh, ja. Han förtjänade det säkert. Ja. Ni kom in i köken. Det är ju en ganska så stor samlingssal så att säga. Kalmet är där. Han kommer fram till er och säger, jaha. Kan vi inte stå till tjänst med? Ja, god dag, fader. Jag hade en viss förfrågan här angående en liten amulett som jag hittade. Jag hörde att ni kanske skulle veta någonting om den. Ni som är av religiös natur. Mm. Ja, självklart. Jag visar den här skadaben. Mm. Känner faktiskt inte igen den här, men låt oss prata med prästen här, Turgeon. Han om ni väntar lite går han och hämtar över prästen och en något äldre herre kommer det gå med in och hälsa på er och sen så och han tittar på den här skarabén så aha, ser han det här tror jag är en relik ifrån ett tempel som fanns här i närheten för ett antal år sedan. Mer känt som The Temple of Elemental Evil. Dun, dun, dun. Vad hade ni fått tag i den här?
Till det tog från en grupp med koboldbanditer i närheten. De hade den alltså på sig? Ja, en av dem. En av dem, en magiker, en shaman, heter sagt. Oh. Det här är ganska allvarligt. Jag är inte helt säkert att jag förstår. Ja, det finns två sätt man kan få tag i en sån här relik. Antingen så kan man, vilket kanske är troligt, blankobolder, ta den och helt enkelt knycka den från någon. Kanske hitta det i någon gammal övergiven katakomb eller någonting i den stilen. Eller så har man fått den här som en slags tecken på att man tjänar och har svurit trohet till just det här ondskans tempel. Kan du förklara lite närmare vad det här är för tempel exakt? Ja, alltså det var ett tempel som samlade egentligen alla onda människor runt kom från trakten för ganska så länge sedan. Och det är väl ingen riktigt som vet vad exakt hur det började, men det var banditer och olika monster som goblins och kobolder och så här. Och till slut så dök det upp en ond präst som samlade dem allihop och upprättade ett litet tempel där man kunde utöva ritualer till de onda, ondskefulla gudarna. Och efter en tid så hade man faktiskt upprättat ett ordentligt tempel som kom att kallas The Temple of Elemental Evil. Och i och med att det växte så växte också ambitionerna ifrån de här prästerna. Och man började se sig omkring i trakten och bestämde sig för att helt enkelt försöka erövra de här delarna utav landet. Som tur var så lyckades man få stopp på dem under ett stort slag. Och inom ett par veckor så hade man stöttat templet och de här prästerna och deras följare. Och det sägs att det fanns en ondskefull demon som låg bakom allting det här. Nu ska platsen bara vara ruiner. Och man förseglade den med kraftfulla trollformler och välsignelser. Men då borde det här skarabén bara vara någonting som Markabollen hittade någonstans. Ja, vi får absolut hoppas det. Även om det finns lite rykten om att det har börjat bli lite mer, ja, området har frekventerats lite mer av just monster och skumma typer den senaste tiden. Om man vet var det här templet ligger någonstans? Ja, ungefär. Så norrut så finns det en plats som heter Nulled. Okej. Och i området där omkring så ska det här templet då finnas. Nulled är för övrigt ett ganska så välkänt tillhåll. Eller var när templet var som absolut aktivast tillhåll för banditer och pirater. Flodpirater framför allt. Jag
Hej då. Ja, bye bye. Bye bye. Och jag tror att vi gör så att vi slutar där också för ikväll. Okej. Så tar vi vid där nästa gång. Så ja. Okej. För nu behöver jag bara ska köra en identify, för nu har jag pengar så räcker. Mm. På här på min magiska ring. Japp, absolut. Det är en ring of protection plus ett. Sweet. Ja. Då får jag fantastiska armor class 13 istället. Jo. Det är bra. Mm. Jo. Absolut. Och så delar vi ut 150 XP bara. För att ni var med och deltog ikväll. Det var ju fantastiskt. Hasså. Hasså. Yes. Så får vi se vad ni hittar på nästa gång. Ja, precis. Ja.